Då så, då ska vi se här. Vi har precis fått in de här bilderna från Saudiarabien. Och det är från idag den 27 februari. Och jag har inte hört att det har varit någon jordbävning just i Saudiarabien. Men här ser vi då när folk trycker ner bara sanden. Så spricker allting och faller ner, ja, dryga 5-6 meter. Men nu kommer han visa här. Jag har ju gjort en slow motion här, en riktig slow motion, för att kunna se, för det var ganska kort video. Sprickan. Wow. Ser ni rakt över öknen bara, rakt över. Och det är ju närliggande berg där, eller små kullar, så att det kan ju ha varit, det ligger säkert några plattor under. Men ni ser här, sprickan är enorm och den är säkert flera kilometer lång. Ser den ut att vara. Kan inte bedöma härifrån, men den är jättelig, går upp på kullen där också. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Kärlek och respekt.